Bonde söker fru går ju ut på att man i ett program sållar ut olika så här kandidater tills man hittar sin kärlek. Jaha, hur gick det i det här året då? Leonora skulle hitta sin kärlek. Det gick lite för snabbt och redan i andra avsnittet så hoppade hon av eftersom kärleken redan var funnen. Hjärtligt välkomna hit. Tack. Ja, grattis. Jag måste tyvärr ställa en fråga. Jag var ofin och påstå att ni låg med varann innan programmet hade sänts. Och du blir arg på mig. Jag måste ändå fråga, var det så? Det var så. Tack. Förlåt. Ja, men jag var ju tvungen. Man är faktiskt inte tvungen. Nej. Nu ställer du frågan i alla fall. Ja. Hur gick det till? Hur hittade ni kärleken? Ja, det gick enkelt denna gången. Det var ju fantastiskt att något kan vara enkelt. Jag valde ut Louise efter att jag hade fått brevet, eller filmen som hon skickade, till en av mina 10 tänkta dejter. Och det skulle då ske på Sundbyholms slott. Men vi började prata lite via mail. Och efter det så... Vilket man egentligen inte får. Ja, alltså det var ju oklart, va? Ja. Var det. Och då tog jag kontakt med produktionen och frågade om det var okej att man hade kontakt med brevskrivarna. Och då fick jag reda på att det inte var det. Och då ringde jag upp Louise och skulle säga till henne att vi inte fick höras innan programmet då. Men det samtalet, det varade ganska länge då. Det varade 8 timmar till 4:30 på morgonen. Så att det var någonting där som var väldigt speciellt. Men jag tänker alla de här breven och så plötsligt, vad var det du skrev då som blev så rätt? Alltså jag skickade in en video som var på 5 minuter lång och jag kommer faktiskt inte ihåg. Jag har inte kollat på den i efterhand. Jag tycker den är lite jobbig, den är så lite avskalad och naken. Väldigt sårbar. Men det här samtalet som det långa samtalet måste ju varit väldigt speciellt. Ja, det var det. Vad var det du såg hos bonden? Levnadsglad och sen är det en känsla. Jag fick verkligen en känsla att jag behöver få tag på henne. Det kändes som att det ska bli vi. Det var min första intryck. Och i det läget så var ju ändå idén fortfarande att du skulle konkurrera med en massa andra. Ja. Tjejer, vad tänkte du då? Jag tänkte så här, att om jag ändå skulle bli en av de 10 så tycker hon ju ändå om mig. Alltså det är ju någonting fint att ens bli utvald. Vågar man inte så vinner man inget heller. Det är väldigt modigt att vara med i det här programmet. Mm. Väldigt. Alltså inte bara mig, utan det är ju alla brevskrivare också som faktiskt outar sig. Det är modigt att dra sig ur också kanske? Ja, alltså jag drog ju inte med ur, utan det var ju samråd med produktionen. Alltså vi hade en god dialog där det var verkligen inga hard feelings. Alltså det går ju ut på att hitta kärleken och det var jag ju jättetydlig med redan från början. Jag sa att jag bryr mig inte så mycket om tv utan jag vill ha ut någonting av detta. Mm. Så det var jag tydlig med redan från start. Men det här, grunden är ju också att alltså, du kan ju inte flytta på det. Det är ju att den som om det tycke uppstår så ska du byta liv någonstans. Hur har det funkat? Ja, alltså jag är ju väldigt svår men enkel på det sättet. Alltså jag flyttar, jag har rest mycket och jag har bott lite här och var och jag är väldigt flyttbar så att det ser jag inte som något problem. Jag har inga barn. Hur enkelt som helst och jag älskar landet och känner mig väldigt trött på storstäder och alltså jag är en landtjej, jag älskar skogen och naturen. Vilket kap! Japp! Och det är skogsbruk du bedriver i första hand. Ja. Och vad innebär det? Vad händer på morgonen när du vaknar? Liksom? Nej, inte mycket då. Jag brukar springa en runda och titta till att hejma. Men det här är ett ovanligt lyckat exempel. Ja, det är helt fantastiskt detta. Alltså jag trodde väl kanske inte riktigt heller på att, att man skulle hitta någon och framförallt inte så tidigt i skedet. Men det är det bästa som kunde hända. Ja, det verkar så kär. Jag blir alltså rörd. Jag har ju läst i tidningen att ni kan tänka er att bilda familj och sådana saker också om allt går vägen. Ja, jag har ju redan en dotter. Mm. Och Louise är ju inte så gammal. Så att, och jag vet ju hur vackert det är att få bära barn och föda barn och ha barn. Så det vill jag ju klart att hon ska få uppleva också. Hoppas det blir så.
Ja, tack, vad härligt för att ni kom hit och spred lite framtidstro och glädje så här på fredagen. Ja. Och kärlek. Och kärlek, det viktigaste av allt. Det är det viktigaste av allt. Lycka till med allting. Ja. Tack. Vi kommer följa er. Vi går och käkar lite.